Då befinner vi oss vid självaste Åbostugan i en magisk höstdag. Och vi är här och rekar lite grann inför nästa vecka när vi ska få besök från Höga Kustenleden som vill komma hit och titta lite grann hur vi jobbar. Hur fungerar det för oss? Vi har hållit på rätt länge och de jobbar rätt mycket med lite nya utvecklingar tror jag. Så att det ska bli jättespännande och då passar jag på här att reka lite grann platsen. Vi ska ta dem hit så vi träffas här ute. Utomhusmöte som är det, gäller nu för tiden och vi har inga problem med det. Det är det bästa sättet att vara i grupp tycker vi. Passar också på att kolla lite grann spänger, broar, hur ser det ut. Det finns lite slitage här såklart. Ganska torrt nu trots allt men magiskt fint. Så att jag ska laga lite käk här. En bra början. Så får vi kolla lite på nejden här. Det är nog väldigt speciellt att kunna gå ut så här i en strömmande bäck och ta sitt kaffevatten. Charmigt. Deluxe kan man säga. Så, nu har vi lite lagom lagamateld här. Då blir det först att vi värmer den medhavda soppan. Och sen så när den är klar att äta så kokar vi kaffe under tiden. Det ska ju koka upp, falla ner, koka upp och så vidare så att man får ett bra kokkaffe. Så det ska vi göra sen. Men så här bygger man en liten bra platå att stå på. Tycker man att det känns lite så här att det bara brinner upp, det blir för varmt. De här brinner upp lite för fort. Då kan man lägga något som är lite färskt här som man har kanske. Om man hittar något på marken som inte är så torrt. Men generellt så är man bara med så funkar det här fint. Man får byta den här om det blir ett långkok så att säga. Bra handskar med. Det här blir ju rätt varmt. Och det är också bra att ha kastruller som är som man inte är så rädd om kanske. Som man kan låta stå här. Den blir ju sotig. Och det må ju vara hänt så att säga då. Man kan ju också ha med ett träslev. Superbra. Som inte smälter när det blir lite varmt. Men glömmer man handskarna kan det bli lite rådigt att hålla på med det här. Det är rätt skönt att ha det tycker jag. Man kan också ha ett handtag såklart. Men det har jag glömt å andra sidan då. Så att jag har inte det. Men jag kör handskar. Funkar fint. Det är smaklig spis till mig själv här helt enkelt. Så där, då är det dags att ta en kopp kaffe och runda av den här lunchen. Bäcken pålar i bakgrunden och då dricker vi lite kaffe på bäckvatten. Blir det bättre än så? Så. Det är väldigt varmt så att det tar lite långt med det här. Men som sagt, den enkla vägen. Här är diskvatten står. Så. Skölj ur den här lite innan jag åker hem. Så att enkla medel att laga mat så här års är det ju heller sällan problem med lite eld. Här har vi en fin eldstad som vi använder vilket är trevligt för att det är då vet att här är bra att elda. Okej. Okay. Det finns ved i vedförrådet. Fantastiskt. Vi kuströr som inte är så rädda om. Bra hagrej. Kan man spara om man köper eller säljer något kök någon gång. Kan man spara en kastrull. Går ju vilken kastrull som helst egentligen. Men den här är ju lätt och fin att ha med sig.
Dessutom passar kaffepannan i den här kastrullen så det blir en väldigt liten nätt förpackning att ha med sig ut. Man kan ju ha bara kaffepannan, koka vatten till torrköket. Lars Månsson är den gamla legenden, han kokar lax i kaffepannan. Inget för mig då med laxkaraktär sen på kaffet, det låter ingen vidare tycker jag, men där är vi olika. Jag kör hellre så här då, delad vårdnad så att säga då, på köket och kaffet. Bra! Ut och njut! Hösten är ju, som jag alltid säger, bättre än någonsin. Just nu är det fantastiskt fint här ute. Lite friskare nu på morgonen än det har varit, vilket är bara välkommet. Så kör hårt!